Han är på väg. Det blir perfekt. Han är inte för långt bak nu. Åh, det kommer bli bra. Och så ut en bit, ut en bit, ut en bit. Fan, han är född till det här. Nu ska han börja bängla med resten där. Ja, han ska egentligen börja ställa sig. Nu ska han hålla ner och upp med händerna. Flytta upp händerna. Redan. Ja, han hör oss då med fan. Och så ner med nosen. Nu ska du hålla speed. Inte sväva för mycket. Det där tappar han farten. Och så håll speed. Håll speed. Men det är inte så lätt att hålla speed om man har flyttat upp händerna heller. Det är lättare att hålla speed om man har flyttat upp händerna.